jubel hittills ikväll. Bra där, Minna. Nu ska du höra hur det var musikaliskt också. Minna! Minna, jag måste bara säga det. Alltså seriöst, girl power to you ska jag säga. Du har haft en dag, inte ens det, vet du hur många timmar du har haft på dig att träna in den här låten. Du ligger i underläge något utav helskotta och du kommer tillbaka och är bäst hittills i tävlingen idag. Ja, det var roligt. Laila sa precis allting jag skulle säga, men jag kan säga så här att jag tror alla i soffan sitter hemma och säger men gud, varför, att vad skönt att hon är tillbaka, men ingen är faktiskt gladare än jag. Du var helt suverän. Och jag repeterar Laila sagt, ett dygn har du repat, de andra en vecka, och du sopar bort allt motstånd. Välkommen hem! Tack! Det som slog mig mest av allt när jag tittade på dig här är att det finns imitatörer och det finns folk som gör 60-talsmusik och 50-talsmusik och 70-tal och allting. Jag tycker du greppar den här låten som det var 60-tal och den var helt ny. Det här var någonting som du älskade och levde in i. Jag förflyttades till Hamburg och Beatles tider. Det var underbart där. Riktigt bra. Ja!